Jag heter Johanna Tydell. Jag är författare och jag har skrivit 3 böcker nu. Den första var I taket lyser stjärnorna och den kom 2003. Den andra var Det fattas en tärning som kom 2006. Och nu är det 2010 och nu kommer min tredje bok som heter Ursäkta att man vill bli lite älskad. Och i den här boken har jag velat skildra mindre känslor än tidigare. Inte så mycket sorg, inte så mycket stora allvarliga saker. Utan det här är mer vardagen och faktiskt den här önskan om, som man har i titeln, om att vilja bli älskad. Det är Nora Jonasson, 17 år, som man träffar. Och det är genom henne hela historien utspelar sig. Så temat i den skulle jag nog säga är bekräftelse. Och hur långt man är beredd att gå för att nå det. Kapitel 13. Bli inte knarkare. Nu är det mat, alltså lunch. Och det är visst mexikanskt tema av någon anledning. Så mattanterna går runt med stora sombreros och ser besvärade ut. Lisa berättar att hon och Jack nog ska sticka till Thailand över jul. Hennes faster har tipsat om något ställe som hon varit på med sitt energigäng. Jag får inte åka utomlands utan FN förrän jag fyller 18, har min mamma sagt. Hon föddes för cirka 145 år sedan. Hallå allihopa, ursäkta. Mitt i vår ofräscha matsal finns en upphöjd plätt. Scen, enligt lärarna. Där svettiga föredragsgäster ställer sig när de ska hålla föreläsningar. Jag var knarkare, bli inte det. Jag var värsting, bli inte det heller. Nu är det Kim som står där och bakom henne är Skuggan. Kim och Skuggan har uppträtt med sitt band Kim på varenda samling eller klassfest eller basar eller vårfest eller julfest sedan vi var typ 0 och tyvärr går vi numera i samma klass. Jag skriver om sånt som inte alla ser, förklarade Kim i ett mellansnack en gång. Sen luftritade hon en båge från sina ödliga ögon och ut mot världen, vände sig mot Skuggan som hon strategiskt placerat en bit bort från strålkastarljuset och började sjunga en låt om svårigheten i att alltid bli vald till Lucia. Jag stör ihjäl mig på dem. Jag är dessvärre något ensam om det. Hallå allihopa, ursäkta! Gapar en välsminkad Kim nu och förklarar att hon har fått rektorns tillåtelse att bjuda på lite spontan musik. Ja, de var nämligen båda överens om att det behövdes lite nya fräscha inslag på skolan. Så Kim rotade helt enkelt igenom sina gamla låtar, Skuggan skriver all musik, och bestämde sig för att köra några stycken. Några busvisslar. Ja, nog med ord nu, fnissar Kim och stryker undan en perfekt lugg från ett perfekt ansikte. Nu tycker jag det är dags att vi kör igång och med vår allra första låt. Och den heter Someone Special Special och är tillägnad en väldigt speciell person. Och bandet heter Kim och det är alltså jag som är, ja, Kim. Kapitel 14. Det förvirrade marsvinet. Och det är som sagt jag som är Nora. Och när man tänker efter kanske man skulle sluta flina åt dem som faktiskt försöker nå sina drömmar och ta tag i sitt eget liv istället. Det är nog vad en terapeut skulle råda mig till om jag hade intressanta problem nog att ha en sån. Men har du inget du vill då? Nej. Ingenting du eftersträvar? Nej. Jag är bara alldeles ybervanlig. Ingen talang, inget missfoster. Det är liksom inte så att jag står framför spegeln i trosor och BH och bara mitt liv är fruktansvärt. Och spegeln spricker och allt går i kras och jag börjar hugga mig med skärvorna. Och fradga krullar sig i munnen och det spelar sorglig musik av små kortväxta fiolflickor i spända kjolar. Nej. Istället vandrar jag runt som ett förvirrat marsvin helt utan framtidsutsikt och mål. Kapitel 15. Pupill, pupill. Lisa tycker att det här med Sylvester är otroligt underhållande. Där är ju lille Sylle, säger hon så fort vi ser Sylvester, vilket vi gör typ överallt. Bra, Nora Jonasson, att du anförtrodde dig.
Men ska du inte ge den chansen då, tillägger Lisa och skrattar som om hon föreslagit att jag ska dejta en bajamaja. Men nej tack, det ska jag inte. Men någonting ska jag ändå göra, har jag tänkt. Ja, något måste fan hända nu om jag inte bara ska ramla ihop i en illaluktande grön hög och långsamt avlida av ungdomstristess. Så, organisera mitt liv lite ska jag göra. Ja, exempelvis lämna tillbaka saker som inte är mina ska jag göra. Ett städat rum är ju en städad själ eller vad det heter. På fredagen säger jag därför till Lisa och Jossan att jag har skitbråttom hem. Så bråttom att jag är tvungen att lämna engelskan 5 minuter tidigare. Det är märkligt tomt och tyst bland alla cyklar när jag står och fjopplar med låset. Jag inser att jag beter mig aningen märkligt. Vad hade det egentligen gjort om Lisa och Jossan var med? Jag skulle lämna en skiva bara. Inget mer. Pling i bjällran, tankar på jul igen, stoffer bakom disken, från öronen hänger 2 vita iPod-sladdar och det är alltså så han ser ut i ansiktet. Jo, fin. Men hej Nora! Stoffer verkar faktiskt glad över att se mig. Onormalt glad? Ja, jag kollade in dig och nu ska jag kolla in dig igen, glad. Jag skrattar, säger att jag visst är lite törstig igen. När jag öppnar kylen vid disken försöker jag avgöra om Stoffers pupiller blir större när han tittar på mig. För det har jag hört att de blir när man tittar på någon som man tycker ser bra ut. Tyvärr ser jag inte riktigt. Siv har inte direkt satsat på belysningen här inne. Ja, varför ska jag bry mig om hans pupiller helt plötsligt? Varför skulle de bete sig på något sätt alls? Varför vill man att alla ska bli kära igen? Eller man och man. Jossan blir bara förbannad när någon kommer fram och stöter på henne. Det verkar rätt mycket enklare. Jag väljer samma smak som förra gången, tråkigt av mig, och tittar på Stoffers underarmar när han blippar in flaskan. Lagom ådriga. 19:50, säger Stoffe, men inte för dig, du får den gratis. Tolka inte in för mycket i detta. Jaså, jag börjar analysera pupiller igen. Varför det då? Jag låter lite lagom flörtig tror jag, och Stoffe ler igen. Han ler mycket. Det är bra. För att du är så satans hot, Nora Jonasson, skulle han kunna säga. Du gav ju mig fan en 50-lapp sist, säger han istället. Tolka aldrig. Jag skrattar, ytterst falskt, tar mitt mineralvatten, lägger ner det i väskan, flaskan stöter mot skivan med ett litet skvimp och Stoffe säger, men har det så bra nu då? Vi kanske syns snart igen. Och jag blir lite överrumplad. Pupill, pupill, börja backa. Stoffe gör en ansats att sätta i öronsnäckorna igen. Och jag håller visst på att gå härifrån utan att säga varför jag kommit ens. Men hur blir det så här svårt? Och varför har jag gjort en så stor sak av detta? Rosa ifrån skolan som ett annat mobboffer. Jag har en skiva som är din, säger jag plötsligt. Eller ja, halvskriker faktiskt. För jag står mitt i dörröppningen och det bjällrar utav bara helvete. Ja, det är brorsan som har haft den. Och jag hittade den igår. Foo Fighters tror jag det var. Någon av de första. Min hand rotar hysteriskt runt i väskan. Att jag aldrig hittar det jag behöver. Och var kommer allt grus ifrån? Jaså, säger Stoffe. Hade han den? Okej, om jag kan komma förbi och hämta den i helgen kanske. Ska ändå förbi en polare som bor rätt nära er. Om du är hemma alltså. Typ imorgon. Min hand har hittat skivan, men ligger helt still. Shh, skivjävel, växer den, väser den. Ja då, säger jag bamselugnt. Jag är hemma, tror jag. Ja, eller vad fan, lägg den bara i brevlådan annars. Svarar jag. Får se hur jag gör.